Luften gick ur bollen, Clyde. Ja, gå till bollen då. Den pyser bara. Ja, det är samma boll. Så gå till den då. Ja, nu är den tyst. Kom, jag kom då. Dora killen. Dora killen. Dora killen. Titta. Jag tittar. Det var en konstig boll som började pysa. Man börjar se inte mer. Det var en skumboll. Ja, men ta bollen då. Ja. Ja. Kom så får vi ta bollen. Kom. Nej, kom. Kom klart. Här är bollen. Ta den då. Ta den då. Varsågod. Duktig kille. Så ja. Right?